No, io ero nell'obero. Ma fie arente. Alla io in Eric. E le ossa. Lo provo vedendo su. Grease. Urma pep. Toin. Oh, go. Erika. Eric. Stiamo nel mio. Guarda. Corni è di YouTube conto. Io trovo. Ho schiera 2 di YouTube conto. Io no. Ho schiera 2 di YouTube canal. Ma inte Oskar ha haft det jättelänge. Och när Leo börjar med YouTube, jag kommer se att alla ska subba på honom. Zubibui. Jag kommer subba på sig själv. Fem personer i streamen och ingen skriver ensin. Alla skriver i chatten. I typ hej. Alla skriver hej Zakia i chatten. Han stavas CK. Han stavas CK. Bara som jag vet. Alla. Vad gör den här nu då? Tjena Edde, välkommen till streamen, legender du. Skriv hej Sacke i chatten och stavas med sig. Edde nu, nu får du vara aktiv. Det är ingen som är aktiv, va? Jag vet inte varför ni ska skriva i chatten, men just do it. Där är nice. Det är det tur i 16 år. Om båda den fin. Nu kom matten på eller fram. Alltså, säsong 11 kom att säsong 11 kom när raketen kunde köpa lite mer matten. Men det som är Oskar. Grattis. Eller vadå? Det är en här, jag har ingen vapen. Check här. Ah! Gushy. Gushy, gushy. Hej då. Din elva inte kom ner. Hej uppe på taki. Är det något med två vapen? Ja, jag bara en grävd stor. Ah, det kommer en gubbe med tack. En gubbe med tack. Han är kvart! Ah, rätt mig då! Är det en du här? Men alltså, jag skrev bara så. Jag menar inte att jag hade fyllt en gång. Han springer in! Hej, kändå, okej. Nu måste jag no-scope, Erik. Nej! Backstabber. Alla går in och prenumerar på Edda. Jag går in och prenumerar på flötniklas.se. Flötniklas. Ja! Har du aldrig sett på den kanalen? Ska jag söka med flötniklas? Nej! Flöjt! Niklas. Flöjt, Niklas. Jajam. Det kommer upp en som heter Niklas King de Borg som gjorde en video för 8 år sedan som heter Flöjt. Ja, det är han! Kolla på den videon. Och så måste ni söka på Roger. Jag vet, jag är kung. Roger, vad heter han nu? Roger, vad heter han? Roger Flöjt, nej! Roger Flöjt, Flöjtbör... Pitti Nike! Roger.
Säkert, hur många wins har du fått idag? Var kommer du ifrån? Jag kommer från Dalarna. Nej, jag kommer från Uppland. Vad sa du? Jag har fått 2 wins idag. Okej. Okay. Har du vunnit 2 gånger med mig? Nej, 1 gång med dig. Vem var den andra? Det var ingen sol. Jag har också vunnit 1 med dig och en sol. Pleasant Park! Pleasant Park! Hoppar man här så är det typ enda man ser måste sippa en som bor överallt. Som bor överallt. Men de kanske inte vill bo överallt. De kanske vill bo i ett vanligt hus. Jag kommer bo vid macken. Jag kommer bo i himlen. Jag kommer bo här. Säker, jag kommer bo vid dig. Är du okej? Säker, bara, nej. Ja, vad är det legender? Erik, jag bor med dig. Okej, okay, du bor med mig. Vad är det med mig och snipers? Jag har också sniper. Leo, jag är bättre än dig med sniper idag. Ja, jag och Erik hade varit en grifko, då skulle jag lägga en trickshot. Jag satt 2 trickshots idag. Asså, jag var ingen vapen, jag går ner i sina... Jag har 20 splash. Kom Erik. Ja, jag kommer. Alla går in och prenumerar på Edde, för Edde är bäst, Edde är bäst. Asså, jag har ingen vapen. Ingen vapen, jag har ingen vapen med boysen. Kom till mig, för jag har ett vapen. Kom Erik, vi måste hjälpa Jon. Ja. Vi hjälper dig. Nej, det är Petter 90 så här. Jag fick 2 utan vapen. Oskar bara, jag är bäst. Jag bor, mina stjärnor bor lite över. Han bodde där utan vapen. Jag kan se dig! Oj! Legender du är det. Får man ju in? Jag tycker... Att det blir ju riktigt. Oj, jag knockar han! Oj, han är tung! Han är haken! Jag tar med där! Vi kan dit, vi kan fixa sånt. Mohammed, jag kommer. Oscar, kom och hjälp mig. Jag kommer bo med Leo. What? 50, Erik. Kom nu. Jag har bett mig själv, jag är bäst i kuxen. Du kommer häka oss genom fönstret, dumme. Vart är ni? Då? Han är resan. Han finns upp. Han går här. Oscar. Ta mitt reboot. Någon tar mitt reboot. Ska jag det själv inte? Jag får spela på det där snart. Är det någon som har shotgun ammo och sniper ammo? Är det någon som vill tagga 3 kills med Ulke? Kan någon rösta mig? Nej, för eller, vi kan bara reboota dig. Ja, reboota då. Kan någon ta med en pant eller en tak åt mig? Nej, du får gå hem själv. Check yes. Exakt, Erik. Du är gud. Jag spelar ut där. När du sa, när jag hade tagit ditt och gjort. Eller någon, jag hade tagit ditt reboot card och sen hade någon av dig och den väl tagit Jockes. Ja, jag tror det är det. Och då drog jag, då drog vi. Och då sa du, och så den väl kära. Men ta mitt då, och du bara, nej jag är för lat. Men det var ju, det blir ju en man i tror ni att season 11 kommer bli nice? Det är en gosse här. Det är Erik. Erik, visst är season 11 Capture 2? Han ju.
Erik. Jag tror det. Men det är på den där videon jag visar dig. Det är så ja. Bara att... Eller du skickar den till visar. Respect the great caring. Nej, hej. Leo och Oskar. Nu är season 11, det kommer vara Capture 2, alltså kapitel 2. Det heter inte Capture 2, det heter Chapter 2. Vi måste springa, ja, men inte säga Capture 2. Det heter Chapter 2. Ja, men du sa till mig att det heter Capture 2. Capture, det är typ såhär fånga eller ta. Ja, men det var du som sa till mig att det betyder... Att det var så. Ja, men jag lurade dig. Utan skål på riktigt, i en kista här. Jo, och en big shield. Ja. Det är nice. Lucky boom. Och Leo, titta inte på våra, på Oscars HP. Jag kommer dra in i cirkeln. Förlåt mig, domar. Men det är en kista där. Lego. Det är mitt SM-gammo, Leo. Okej. Okay. Jag kommer att bygga in mig sen måste jag... Erik, det är min sista! Men jag tittar om det hit. Kiki. Erik. Men Erik, du var... Ekta! Varför kan vi inte spränga varandra? Alltså... Det kunde vara en säsong 1. Alltså, det är min sista, jag bara, men jag ska bara kolla om det är hit. Men då tar han den när det kommer ett bäst. Oj, det är en ghost i här. Men jag måste då när jag käkar kommer från ett. Håll koll på chatten och sånt där. Det är en chatting. Hallå, kom nu era ghostar, vi måste hjälpa chatten, vi måste hålla han vid liv. Det är ghostar på. Ja, jag ska inte hjälpa. Vart är det som... Ja, de är på mig, ni är hjälp. Jaha, är ni där borta? Ja, vi är här borta, oh my god. Erik, watch this boom. Bra, i mig som man har då. Klaga alla mer då. Ja, jag kan gärna klaga mer. Han är låg, vi har vi kan nog lämna. Nej, varför ska vi lämna? För att Zacke är ner och käkar. Ja, jag lämnar. Varför då? För att Erik lämnar. Oskar, det är ingen idé att vara kvar. Varför då? För att... Det är att... Kvar kommer att försvinna och söka AFK på handen och käkar. Ja, men han kan överleva varje bit med en skitsaker och bara gör så han kan överleva. Skojar. Let's go. En timme och 40 minuter så börjar du vänta. Alltså klockan. Åh.
Jag kommer snart. Tillbaka. Bra. Nu är det bara Oskar vi behöver vänta på. Säker, lever du? Nej. Hade någon dödat dig? Jag vet inte. Är det här ditt namn? Edde byter namn till polisen och nu säger Edde hashtag LPT. Like the police. Men Leo, jag vet var vi ska stå när eventet är. Vi ska stå uppe på berget. Ja, där är den där... Nu, kolla upp till rymden socken. Ja. Jag vet. Där ska vi stå. Det är så jävla hajt! Om det är någon som håller på och ska döda och grejsa runt, då är det bara... Då alla det kan man inte. Man kan inte det här. Man kan inte det på live event. Jag kommer att två streams. Alltså, tyvärr är det. Jag kommer att två streams uppe. Vilka streams? Din och min. Men då ska jag ha din också. Jag kommer snart. Oh, Rickid! Flex with my fish. Flex with my body. Ba-na-da-da. Åh, min dator lägger sönder. Vad är Oskar vi väntar på? Vad är han att göra det? Jag vet inte. Nu har jag 3 stycken streams uppe. Eller 2 stycken streams uppe. Och sen min skärm. Jag har min på min telefon, sen har jag Sackes på min dator och sen har
Jag ska ha min på datorn och din på telefonen. Jag kopplar i min mitt tangentbord och mus i datorn. Så jag glömde like och kommentera om eller kommentera. Jag är fan bajs. Men Oskar, alltså, du ska ju se min setup nu alltså. Ja, men kan du sätta på facecamen då? Nej. Då vill jag inte se. Eller så skickar du bild. Om inte då, jag har rätt lösenord nu, då är det sin. Men Erik, från och med det här nästa game måste vi hylla att season 3 har varit från 8 säsonger sedan, så vi måste köra John Wick. Jag ringer Oskar. Ja, Erik, vi måste köra John Wick. Men inte nu. Jo, det är fett snyggt. Och det är liksom klint att spela med. Ja, Erik, vi måste köra John Wick. Det är delay på din stream, så du bara vet. Ja, det är det på din också, ska du veta. Så glöm inte like och kommentera streamen och allt sånt där. Är det din i streamen eller? Alla går in på den länken. Alltså Oskar svarar inte. Är det Eddes? Ska vi kicka oss? Alltså Oskar! Oskar! Gerba. Vem ska ha länkar du söker? Det är för att kolla själv. Just det, jag kan kolla på datorn. Det är din länk. Yeah. Kör polisen Ed. Polisen Ed. Jag vill ha namn eller? Polisen Ed 1-2-3-4-5. Det är liksom Ed. Min... Alltså, Oskar svarar inte. Vad ska vi göra? Det är Edmod. Han är mod. Han måste ju skriva någonting. Snart fick jag lämna. Ska vi ge en ny lobby så att vi slipper vänta på Oskar ett år? Tack igen. Jag joinar min nya lobby då. Okej. Okay. Skriv någonting i chatten. Joinar det så. Tjena! Tja! Oh. De där två får gå in. Leo Morshire! Leo, du måste köra The Reaper. Leo har det. Snart får Saki, du kommer gå upp i level 80. Ja, det är liksom som är nice.
Men går upp till 96 i alla fall. Nu när vi har lämnat kommer Oskar tillbaka. Då är det sent. Och Leo joinar han såklart. Ja, vi gör det. Snälla Oskar. Vad gjorde du? Jag var inne och åt, jag tar det. Ja, men det tar väl inte lika lång tid som det tar för Erik. Och det tar långt. Det är liksom next step på för lång tid. Och Marre då, han skulle komma tillbaks 10. Nej. Jag kommer ihåg när Marre sa honom, alltså, från den Lias nässelsoppen och sånt, som Leo tyckte var jättegod. Ja, Marre sa, jag kan sitta hur länge som helst du äter den. Jag kommer sitta hur länge som helst du äter. Och då sa, vad heter det? Marre bara, jo men jag kunde sitta hur länge som helst också. Leo bara, du gör det redan. Han tycker inte ens om det. Royst. Ja, man säger Royst. Ja, Royst. Get Royst, eller? En och en timme till vänta, jag är så jävla taggad. Nej, en timme och 29 minuter, fuck me. Är det här nya istället för Galaxy skin? Vilket? Det här? Nej, det här. Det är ett Soul War skin. Jag laggar inte du? Nej. Du borde ju lagra, jag tänkte på din telefon. Jag vet! Nu är jag 60, 70, 80. Åh, vad är det för baby shit? Jag finns din 30 ping! Jag ligger på 20. Oskar, när man kör på PS4 och 60 FPS, då är det ganska bra att ha 30 ping. Om det där skulle vara i Abbe, man bara, då skulle jag ha köpa. Men åh, jag laggar! Jag vet, men han kör ju bara på PC. Abbe boy. Jag har min kista. Nocken. Nu har jag massa vapen. Men jag vet vad som kommer hända på eventet! Jag tar ammo. Erik, det är det som ska är droppa det. Boom! Welcome och det är den som kommer komma. Nej, jag har med vapen! Och ska droppa... Jag har ju redan löst det! Nej, ammo! Erik, lyssnar! Ja. Vet du då? Att den där go home och welcome, det är den människan eller saker som kommer komma. Nej, för det är det var blockbuster. Yes, klappt. Erik, den kommer visst komma. För annars står det inte go home eller welcome. Ja. Det var ju samma med mig och monstret. Va? Är det någon som har eller heals? Du, hörni, jag ska ner och käka snabbt. Gör det snabbt, Leo. Varför ska man äta snabbt bara för att man är ett spel? Det är ju skit. Det säger jag också. Varför ska man äta snabbt? Man ska njuta av sin mat. Ja, man ska inte stressa snabbt. Sacke stressa äter. Jag har stressat. Nej, det gör jag inte. Nej, vi ska ta lite bara. Är det som demo? Nej. Det gör det. Det gör så mycket. Erik, droppa. Ja, hur mycket har du? Det är 40. Ja, 17. Okej, du kan få det. Vadå har du? Jag droppar till en suppressed pistol. Säker, du kör inte riktiga John Wick. Jag kör ju John Wick och en suppressed pistol. Ja, det är sant. Var droppar du då? Ja, men jag ska ju droppa här. Och det är redan folk som har börjat säga är redo här. Herregud, ska de stå och vara inne i en och en halv timme nu? Där får du lite, för jag hittar en S.
Ja, så det är väl redan folk som är redo här. Jag hittar Pew Pew, Bandor. Vi har teamat med folk här. Teamar? Mm. Vart är de? De är två stycken här. Och så är det Bandor där uppe också. Ja, nu kommer bananen. Vi teamar med de här då. No, oh. We don't love them. Åh, jag vill bara skjuta dem. Ska vi döda? Nej, vi teamar med de här då. Vi måste döda dem. Vi kan bli bannade. Jag har 5 kill. Jag har en. Vet du varför jag har 5 kills? Nej. För att jag har Lee Monkey som bakgrund på min dator. En barn, alright. Nej, han är en apa. Eller hon, det var skiten. Säker, om det hade varit du som hade varit nära, hade du varit klar nu. Ja, men, så du äter inte, så du äter mycket när det är klimat. Vad du äta, man ska äta fast man inte tycker om. Nej, bara, men jag åt inte så fort. Jo. Nej. Men då kom det efter 4,5 sekunder. Jag kom efter 3 minuter. Ja, man ska hitta en kvart. Men knockade du någon, Erik? Det var tumma. Låt Erik ta 20 bomben. För att jag har 8 kills. Jag har låt Erik 20 bomben. Han kommer aldrig få det. Jo, det kommer aldrig få det. Ska du se eller? Haha. Erik, ge mig av dem. Jag kan hjälpa dig att tagga dem. Du får typ skjuta ett skott på dem. Eller om de har shield så får du skjuta dem. Men det är jobbigt vad mycket det får då. Men 20 bomben är mycket coolare. Ja, jag kan få försöka på min. Du har typ 2 kills. Jag har 8. Ja. Erik behöver bara få 12 till. Vi pushar nu direkt. Bara. Ja, bara. Så kan du köpa bara, dem och jag har 8. Jag har inget. Jag kan inte droppa mig. Har du sniper av mig? Jag har 4. Jag kan droppa 1. Okay. Jag har 6. Vi drar dit bort, för det är folk som har byggt bas där, typ. Vill fight. Tjena, Dark Whitner! Jag läser det i chatten nu. Det är en folk där. Ja, men det är därför vi går dit. Erik, innan vi går på dem. Jag har där åt vänster. Han crouchade det. Ja, Erik. Ursäkta, vi kan gå på film och sånt. Nej, jag råkar locka. Jag råkar locka han, Erik. Det är en här, Erik. Kom. Jag kommer. De är 2. Lägg en 30 bit. Sköka den. Vad är det, sa han? Så. Många kills har nu, Erik. 10. Yeah. Bra. Det kommer folk här bakom oss. Jag hjälper dig att tagga. Jag tror så. Vi pushar dem.
jag är död. Nej då, Erik. Han är på och där, vi måste hjälpa Erik och döda dem nu. Ja, vi... Jag kör då. Oh my god, han har wall. Han hoppar in och allting också. Erik, finisha! Finisha! Du får hålla upp det! Han har inte tagit hit mig, han inte. Det är lite bort. Nej, alltså vart är Li? Alltså... Du fick 12 kills. Kan vi försöka gå för varandras killrekord? Nej, vi ska försöka göra så någon på 20 bomb. Är det min tjej? Det beror på vem som har mest kills när vi har dött. Eller när vi dödar, alltså om vi överlever det stället. Den som har mest kills, då ska vi hjälpa till 20. Ja, det, du säger så bara för att du brukar få det lätt. Nej. Ja, det kan du. Edde. Vi är invitade Edde. Va? Är Leo inte här? Det är Edde invite folk. Anton misskiller är 27. DPT Edde, tjena. Tja Edde. Han Mick. Adam. Tjena. Tjena. Tja Edde. Du Edde. Edde. Polisen Edde. Vi kör det som har mest kills när vi dö- om vi överlever det stället. Den hjälper vi till 20 gånger. Och jag fick 12. Mm. Okej, okay, minns du när jag fick 19 bomber när vi var fett nära? Men det var 18. Nej, jag hade 19. Nu har du till och med bild på telefonen, Oskar. Jag bara streamade i 17 minuter, så klint. Ja, i den goldtrooper inne. Åh, så han ska jag klappa. Vi är döda. Det är en goldtrooper. Men det spelar väl ingen roll. Jag dödar fler än en grej som har varit sug. Suga, du är så god att tröna sönder. Vart är golv? Där är golv. Och en OG-skott. Åh no, det är en OG-skott. Ja, vi är ju körd. Om de är en duo, det är. Oh my god, de där är duo, de där är en duo. Det kanske är den där Lina. Oj, det kanske är Cytros. Ja, Cytros och... Det kan ju Cytros och Kevster. Ska vi ta fejten eller? Det är fan sant. Alltid men vi har ön. Så kommer andra som pushar ner. Ja, jag drar fan. Kom igen, nu kläpar vi dem. Jag ser bara gick. Är det Cytros? Nej, det är inte. Det kan ju vara det. Det är inte jag på dem. Det skulle vara så att det sa chatten eller vad. Men de brukar inte tagga buskar eller lite små. Alltså. De är inte så åkiga. Hör hit ändå. Maria! Vänta, jag måste fixa det här. Så, nu har jag er. Där är jag här. Är du redan död? Ja, det är typ jag också. Men jag dör fast sämst. Så jag får dö. Du har fan Renegade Rage. Va? Ja, nej just det, du skojade med mig om att du hade Renegade Rage. Men de finishar mig. Egen. Ta mig tribut. Daniel! Jag bara mitt reboot!
Nej, jag är på gång! Åh! Alltså varför? Jag tog chokoen precis när jag kom på det ljudet. Jag kan finisha. Säk ner och reboota. Om du kan, om du vill. Är det reboota? Är det silla lite? Silla lite. Men det är för... Okej, kom hit! Säkki! Kom upp där! Jag bor dig! Jag är nere! Här, Säkki! Jag bor dig! Okej, kom, vi måste gå in i buskarna! Bus. Kom in! Arton, Peston, Ota, Hål... Öj, Edde! Vi bor... Jag är bra! Två, Säkki! Kom in! Kom in! De kommer! Det kan du inte droppa ett, något av dina vapen. Fem. Eller kan jag ta det? Två AK. Okay. Jag vågar inte reboota för jag ser hjälp mig, jag kommer dö. Kommer jag också, det är inte ensam. Är det bara... Alltså, herregud! Det är inte mitt fel om jag dör. Blåster! Vad är det? Oskar är bäst på Fortnite. Jag behöver HP. Vem är glas? Oslarp. Det är bättre AK här. Ja, banda. Ett banda ska jag. Oj, gud, här tar hon mig. Ta mig, ta banda. Två taktikon. Lever alla? Ja, jag lever. Åh, oh, papp. Vill någon ha en tag? Ja då. Är det en lugn? Brås, okej! Lägg efter skärmen! Nej! Jag visste inte det! Jag är död. Erik, kom! Jag kan. Erik, han är här ute, han är... Men om ni får... Om ni... Erik, kom till mig! Det är min pump som ligger där, Erik. Erik, det är min pump. Eller... Resa Oskar direkt. Du måste hylla upp mig. Eller kan du resa Oskar? Det skiter i den med 20 bomb. Nej, men Erik, du måste resa. Jag måste hylla upp mig. Du måste hylla upp mig. Ja, jag menar. Vi får säga hej då. Du bara, kan du möta mig? Ja, vi får säga hej då. Så är det. Så kom du på tåman. Vi måste glida. Jag kommer ta en skit. Jag behöver HP. Är det någon som har bandage? Jag har kosi. Jag har bandage. Vi kan ta den. Jag har ett kvar och sen är jag också en kosi. Vi går mot skelettet. Vänta, ta inte kosin än. Nej. Jag ska gå och hämta... Och jag och Erik vet vad som kommer hända med Loot Lake. Jo. Meteoriten kommer smälla ner. Raketen kommer åka... Är det folk som rebootar upp? ...i den där riften. Är det folk som rebootar? Med bandage. De har rebootat här. Vi pushar, pushar, pushar. Oh my god. Jag 42 bit på en gushi. Det är långt bort en gushi. Och ska de kommer inte in och finisha, för jag är här också. Erik, pröva! Erik! Kan. Erik, pröva! Erik! Det är lugnt, vässa. Alltså, jag borde ha världsrekord och bli knockad flest gånger på en match. Vi är bara stack! Vi bara... Kan få material om någon. Erik, kan få mat. Jag har inget. Jag kan inte bygga någonting, Erik. Vet du vad jag behöver? Jag ligger med. Saki, har du något? Jag får ju bara bra. Ge mig. Är det bara jag som har väldigt mycket material? Nej, du tar inte materialet! Tjena, jag har väldigt mycket material. Dålig skit, du... Är det?
Sån, jag får. Droppa. Jag spelar inte dålig stream alltså. Där, kan du droppa material? Åh, där är ja. Är det ingen som vill droppa material? Ja, jag kommer dö. Farm, Oskar. Ja, det kan jag också säga, farm. Det är precis det jag har gjort. Harry, du streamar inte ens. Hur många tittare skulle du fått? Jo, typ inga. Hello. Du skulle inte ens fått en annan. Ja, ja, ja. Jo, vi kommer jag och Erik kommer att förmodligen spela in en video i eventet. I alla fall jag. Det är någon. Kommer du göra det? Vadå? Jag spela in en video när eventet är. Nej. Jag har lite mer med oss. Jag drar in cirka... Woohoo! Jag flög inte långt. Nej. Jag drar till Luther Kristen. Ja, det är bättre att vi använder den. Det är nog bättre att vi använder den sista tiden den finns. Vadå, att ragea på? De är uppe i tilten! Nej men, Erik, eller Oskar, den kommer inte finnas någon mer. Vadå för? Den där riften i Loot Lake. För den kommer raketen åka in i. Så kommer raketen rifta och förstöra mappen. Hjälp mig! Mappen kommer ändras helt. Hjälp! Åh, jag taggar några fan! Alltså... Kan ni komma och hjälpa? Ja, jag är på väg. Hej till Ella, att jag är på väg. Och så ta mitt överlopp jag ska ta! Är det en... Är det bara han som såg lobbyn? Han där spade killen. Eller hjärtat eller vad det var. Han, ni vet han med hjärtat som öra. Han är tror jag. Men jag vet inte vad jag ska göra, du får gå. Jag kommer, boys. Jag vill gå ut nu och sluta stammisling. Det är OG-skål, det är OG-skål! Det är OG-skål, nej! Nej! Vi måste späcka dem då. Woo! Hejdå, back! Tack att det är goldtroopern du kör mot. Det är goldtroopern. Jag kommer späcka dem. Den här är svindra. Bråde! Bråde! Droppa material så jag kan tröra på dem. Eller du kan droppa lite material. Kan ni typ dö av dem där så? Eller de där. För jag spekt. Nej, jag ska dö. Okej, okay, det är nu bra. Jag droppar ett galtruppen. Okej. Okay. Hur många tror jag kommer att lösa sig med det? Morot... Ja... Pusha dem! Pusha dem! Och vi kan... Väl tror jag det fram, Oskar, vi har dem! Kom igen nu, Oskar! Oskar mot Odi Skall och Galtrooper. Kom igen nu, Oskar! Jaså? Nej. Han är galtrupen. Jag stänger nu. SMV. Det är nog SMV-klan. Alltså, OG Skull var inte... Han var bra. Han var aldrig... Jag kommer alltså, späcka. Jag kommer späcka. Jag ska släcka en låda och det... Galtruppen är död. Jag ska kolla på Oskar. Jag kommer kolla på en andra, han är mycket bättre.
Nej, de har kollat på Skullburn för han är fight. Det var en sista grappling. Båda är med i SVN. Eller SNV. Är det där Abdan? Solklart Nordens. Jag vet inte om det kan vara mammor. Jävlar. SNV. Sen... Så där, jag skickar till honom. Ska vi friend requesta vad ska ja, nu ska vi kolla på han andra då. Pekleg. Asså, han är sämst med det. Så där, jag hade dem. Och jag hade bra på att edita. Ja, för en rockas. Morot, alltså, Adda, jag tror det är. Nej, du ska inte dissa så känner Morot nu. Adda är där på Epic och får se om du är, och så ska vi köra MVN. Bäst av tre. Nej, inte nu. Alltså, det går inte att köra MVN. Du får köra till väntet. En timme kvar till väntet, boys. Timme. Okej, om de här inte vinner med att blöda så blir jag glad! Oh! Jag är säkert, kolla upp på Fortnite Tracker hur många wins de här. Yeah! Ofta ställs upp en blöd snipad. Vänta, vad händer nu? Vad heter? Nej, season börjar. Nej. Varför lämnar du DPTR där? Jag bara vill lämna dig. Season börjar inte alls. Okej. Men vi ska gå in i ett game när det är 3 minuter kvar sen. Innan ni väntar, så. Varför? Att då har vi liksom plats. Va? Men då kommer vi in i bra timing. Tjänar du dig. Då har jag blivit kickad av matchen. Nej, du lämna. Nej, jag lämnar inte. Jag blir kickad. Då måste du bli bannad. Men plex. Liksom 8 kills. Den är jätteduktig. Oj, ska vi köra de här alltså, typ combo? De har dalsgubb och grejer. Ja, men jag kan ju köra plex combo. Jag gör det. Har du det där skinn, Erik? Ja, jag har det där skinn. Jag ska köra Deep Essence 9. Jag svår min friend request. Nej. Nej, du har inte alls. Jag ska checka på tryout combo. Igår så körde jag en solo så helt random. Bland annat Dusty. Jag och en low skin gick på en epic scar. Gissa vem det var som gick på mig med. Alltså vi två som gick på skaren. Gissa vem det var. Nej, vem var det? Det var Summer Bucket. Det ska jag göra. Nej, jag fick skaren. Så då var han och jag bara Summer Bucket. Jag bara, mamma jag dör med kompis. Han är reboot av Galtrooper. Hej. Hej, Zacke. Du vet väl att det är Soccer Skin. Plus... Dire svärd i din tryhard. Diable.
Ja, det kan. Han kan prova. Alltså det var inga bra kombos men jag har alla skin. Not vemos. Därför du kommer spela! Nej! Det där super! Jag ska fortsätta späcka. Nej, jag lämnar. Jag får en request av goldtroopen. Jag får en request av alla. Jag hann inte med goldtroopen. Try hard combo. Jag håller på att kolla på så här try hard combos. Okej, så jag ska köra ett sjukt tröd. Alltså jag vill se en Rick Spackling. Varför det? Vad är det för kombo då? Alltså det är svårt att jag kommer. Nu är det ett kombo här som jag tyckte var under effektens. Alltså jag vet inte ens om jag har den där backlingen, det är bara det. Det är så nice. Fan, jag hade inte backlingen. Vad är det för backling? Men det var någon konstig backling. Det är min combo. Om du inte har den backlingen, så kör den här. Titta här, vänta. Där ska du ta nu. Nej! Jag ska fortsätta kolla på lite try hard combos. Men vad söker ni upp då? Try hard combos. Titta på den här backlingen nu. Jag sitter också på Twitter. Och du, den här backlingen. På YouTube? Nej. Jag är uppe på Google. Okej. Jag måste titta på er. Då är jag uppe i Nick. Jag har allt. Tjena, Leo Legendre. Där är Erik såg jag. Morot chilla. Spam med vajten. Vem då? Det är för skull fäber. Men skit igen. Nej, han är inte bar. Inga snälla. Alltså. Nej. Morot, vi kan köra typ imorgon. ...57 minuter kvar till jag väntar. Alltså Morot, varför vill du köra med mig? Jag suger ändå. Vi kör med en annan nu så du kan inte vara med. Det här är min kombo. Det här är också fett för en kombo. Morot säger, att han var bättre än goldtroopen och skulltroopen tillsammans. Aldrig. Men de som blockar den här, de blir för dåliga. Det går bättre här i killgame. Vad ska du ta plesset för? Det är dåligt. Nej. Men nu har vi sett på tryhard combo, så nu kommer vi inte dö. Jag är inte så tryhard. Om du säger tryhard, nej då har du kommit till fel ställe. Det har inte varit sämst. Ja, sämst. Kom oss. Japp. Sämst.
Oskar, jag bor med dig. Får du ge? Varför ska alla landa till mig för? Alltså, Oskar, jag tog mitt hus. Nej, man tar aldrig. Erik, jag börjar köra med Wolfpacket ner. Vi tar den. Okej, det här var bra. Bra, Erik. Jag hänger vapen. Okej, jag får loota ner det. Alltså, annars har jag en inbund. Får loota... Är det kille här? Kom, jag bara... Nej, kan jag köra med morot typ två games? Nej, Erik. En mini till mig. Du har väldigt lågt. Ja, men han är... Och morot, vi får lov... Vi kan köra imorgon, jag lovar. Aj, hjälp! Alltså... Hörrni, vart är ni? Säker börja skjuta? Alltså, sluta flex. Vadå flexa? Ja men du, bygger upp Ignites. Jag tänkte pusha han. Nej, klaga mer. Jag är stendöd. Första som händer när ni dör, det är att jag klagar mig för att jag gjorde Ignites. Länge är det kvar till sist du kommer? 53 minuter. Vänta, vars sin är det? Men Erik, du behöver inte klaga vad jag gjorde 90 när jag skulle pusha han. Jag ska kolla på ett till cryo-kombo. Ska jag kör icebreaker? Vem är det? Hej. Moro. Kicka han bara. Vem är leader? Du, Oskar. Nej, det är du säkert. Varför ska ni... Erik, vadå? Så du vill dissa oss faktiskt? Ja, men jag vill köra man också. Du typ träffar... Alltså, du har aldrig spelat med han. Du har aldrig träffat han eller någonting. Nej, men jag vill pröva att spela. Är det där vad trial combo, Erik? Eller? Va? Vem? Han vill inte spela med någon. Eller vadå? Jag fattar inte. Nej, morot. Var är den verkligen? Morot in var mig. Men Erik dissa och sånt där. Erik. Nej. Jag visste, Erik. Men jag vill köra med morot. Men vi är dina riktiga kompisar. Han är min riktiga kompis. Det är inte min riktiga kompis. Kan du morot invita mig? Men då kan man ju lika gärna sådär. Nu kan morot vara med. Nej. Vi har inte kört med annan. Nej. Varför ska vi det då? Morot får med eller så är inte jag med heller. Jag låter dina fake kompisar vara med då. Du är Edda en fake kompis för dig. Ja. Hej Dirk. Men Erik, egentligen så har vi dissat Leo. Jag tycker det är schysstare att invita Leo.
Morotgröna. Erik. Hör han dig? Ja. Leo får vara med. Ja, Leo får vara med. Leo får vara med. Nu är det Erik. Äntligen. Vi har kört lite med Edde, men Erik kommer nog dissa oss nu, för han ska nog köra med... Erik, blir du? Erik. Blir du? Över. Hallå! Hej! Vänta! Erik, mm. Missade din giveaway. Ja, men det går inte. Vad var det giveawayen? Det går inte att ge. Men Erik, bra kommentar. Morot, kan vi kan kö hela dagen imorgon. Ja, hur stavar kö då? Skö. Man kan inte stava kö. Jo, K-Ö. Nej, det K-Ö blir kö. Ska vi köa imorgon? Vi droppar Dusty, vi måste droppa Dusty vår sista tid. Vi möter Juriken kommer slå ner. Vad heter det? Jag kommer köra med Morot hela dagen imorgon. 38 minuter. Hoppas inte han är online. Alltså, Sacke. Du vill, men jag vill köra med dig. Du vill köra med mig? Ja. Varför det? Jag vill inte köra med samma personer hela tiden. Jag vill köra med olika också. Ja, Erik får väl köra med olika om han vill. Oj, det är någonting i överraketen. Det är någonting som lyser. Jag vet. Alltså, det här är spännande alltså. Ja. Nu är det tryhard att dra här, för det är massa kottar. Nej. Men man vill väl dra sin sista tid här i Dusty. Ja. Jag älskar hur Sacke säger våran sista tid. Flöt i det. Det vet Erik Salmela. Nå fan. 92 i HS. Alltså 92 headshot. 92 headshot. Och jag ska nu äta. Jag vet. För typ. Alltså innan vi körde. I morse. Mitt första game. Då HS är 99. Kom hjälp mig gossar. Men varför pushar du dem? Och säger att du ska hjälp. Jag har en blå pump så det är chill. Varför ska du ha hjälp då? Kan ni komma? Där. Kan ni komma? Jag är på väg. Jag måste hjälpa dig. Är den uppad? Jag kan ta dig i rubbet, Oskar. Nu kommer den till. Han har en pump som du kan ta, Erik. Sacke. Det är Sacke. Du vill kunna svenska. Jag vill kunna. Just det, man kan inte hugga sönder det här taket. Är det det? Jag kunde inte göra det. För annars skulle jag alltid bara, nu flyr jag iväg när raketen flyr. Fem. Ah! Såg du det här? Såg du det här? Silja! Hej, jag kommer skoja. Nej, nu! Jag är död. Nej! Vi kan kicka Erik, vad han äter ändå på 900 år. Nej, han kommer till mig med Morot. Jag är så gammal och nu vill jag kissa mig och läsa alla lajk och 800 middag som bra då. Oskar, ska jag gå in på MSP? Nej. Jag går in på MSP.
Sjuka är det inte.
Morot. Vadå igen? Är det jag måste säga Icon nu på typ 5 minuter? Nej. Stäng för en sekund! Stäng då tycker jag. Jag har fått 3 free special bags. Gold walkout! På pace för 20. Ja. Nu var det inte 2 duplicate! Det ska jag göra. Men jag får walkout.
När jag får åka blir det jämnt Tyskland. Då blir Kate Lozano. Team of three. Men jag fick bara skit. Space plus back. Ja, det var det. Go walk out. Alltså jag gjorde det. Wee. Yes. Wee. Pucko ja. Och Alexis Sanchez. Must watch. Måste vi. Det får alla fångt. Eller ska min duplicate gå för 155 000, men jag såg den i sig. Jag har Neymar 92 koder på duplicaten. Hörrni, en halvtimme kvar tills jag väntar. Om det går bra för oss den här matchen kommer jag vänta. För då kan jag köra lite pissbit 20 nummer 1. Och det är nice. Hör man, och det blir första eventet jag är med på. Jag var med på alla. Jag var inte med på, vad heter det? Eller vad heter det? Loot Lake eventet. Man fick den där glidern. Det var jag, fast på en dator. Ett annat kompis. Jag var med på Marshmallow. Jag gick på idéer. Jag har varit med på alla events. Och jag kommer vara med på det här också. Jag har inte missat ett enda event. Saker, jag bor här med dig. Nej, jag var med på Erik! Halleluja, jag var bra. Men två på mig, de har ett legendary shotgun och grejer. Jag tycker att jag kommer att späcka mig. Tänker späcka mig? Jag är inte död. Erik, vänta! Erik! Jag tar hans legendary shotgun. Nej! Det är han, där skille. Längre bort. Tacka, du försökte! Men jag försökte! Tacka! Har du någon SM-gamma? Jag har mini. Jag har tre. Säkert det ligger ett. Men hjälp dig, Sake! Jag har en mini. Banan! En banan är knockad här. Hack! Himla jord. Ja, Erik, vi har nog vunnit vår sista match i matchen som vi spelar. Snicky! Du tänker finisha! Det du inte får göra! Kan någon droppa shotgun Amazon? Kom Erik. Erik, jag kan droppa till det. Någon som vill ligga tag. Jag vill. Jag sa först. Erik, jag får den. Erik, visst sa jag först. Men det har jag inte. Erik, du får droppa. Vem är det som ska droppa shotgun om över? Jag. Det är att droppa. Jag kan droppa mer. Har jag på shotgun om? Nej, jag har bara fem nu. Säkert, jag får se din edit. Jag suger bara detta. Det är jag också. Och dessutom inkom. Min kontroll har börjat glappa. Åh, ja. Ja, det är sant. Har du rageat sönder den? Vad har du? Nej, men i morse började den glappa. Fan, du rageat. Åh, jag vill inte edita framför er för mina edits suger. Mina vänta, akta. Låt mig edita. Ska jag edita då? Och det ska det. Nej. Jo, nu ska jag. Vi pushar factory. Är det boys här? Jag har ju 53 bitar var.
74 till 20. Det bor massa gossar. Han är vit. Hjälp mig då! Han är jättelåg. Gott, men han hade ingen. Han är jättelåg. Jag har chansplash. Lite kom. Kan någon gå på mig in i reboot? Alla gossar, kom. Kan någon snälla gå med den där läggetärken till mig? Är det någon som har öramo? Kan någon gå på mig? Jag har massa av öramo. Jag får digen, Leo. Jag har åtta. Eller vad var det? Öramo, jag hade inte massor. Men... Var det mät också? Nej. Okej, kan du jobba lite mät till mig? Jag startar bara med 100. Säker, jag kommer med dina grejer. Ja. Nu kan jag ställa mig edit då. Ska ni få se mina trash edit? Någon som vill se trash edit? Är du så inte bra för att du vill att vi ska köra till bra? Ja, men jag tycker inte jag är bra på edit. Kan jag försöka? Okej, nu är det. Säker, hur mycket köpte namn har du? Jag har 8 till den här, så kan jag droppa lite tuske sen. Jag har 10. Leo, droppa! Jag har 0. Nu har jag 8. Vi pushar factory. Såklart så har Oskar en sån där. Hej folk där borta! Hjälp mig det där! Och ska jag försöka ta kistan? Vad killsar ni? Jag har 2. Jag har bara 2. Jag har också bara 2. Alla har 2. Men är det inte? Jag har 6. Jag har en eget äg. Vart är gossarna? Och ska det ligga läget äg där? Vänta, det är cozy där uppe. Vart då, Sagge? Sagge, den här kombon som är plax eller... Nu var han hette Flex. Om vi går upp och tar cozy. Den kombon, den funkar verkligen. Jag är den enda som behöver cozy. Kom igen nu då, shug splash. Slurp. Kan jag få slurpa? Ja, men jag har ingen på slurpa. Det var Klöpernik. Vänta. Min bolt här. Alltså, det är ingen lilla tag här. Eller lägge. Lägge, jo! Uff! Jag rå 105 på honom. Han är inne i salten, han stod helt stilla. Och så drog ett snabbskott bara. Och så bara sugar. Det är sugar. Rangitang. Och jag tog du lägger tecken. Ja. Det är nice. Jag längtar till studenten. Bummer. Det är gossar där. Hejdå. Om man inte har... Om man inte har flyttat. Det är gässar där borta! Massa gässar. Det är bra för de gossarna. Jag vet inte så jävla gossar. Folk här! Det bor massa. Och så bor det en gubbe här. Hur är det? Bra, Erik. Bra, Leo. Är den alltså... Nej, han är så låg här. Han är så låg. Han är låg. Nu är det lite mer. Alla är låga. Jag ska ge. Ja. Jag kan ta mitt reboot om du kan. Kom Oskar. Ta mitt reboot, Carlson. Ja, jag ska ta en shotgun ammo bara och sen går jag på båda eras reboots. Jag måste... Alla måste ha shotgun skott. Jag ger 0. Ta mitt skott. Det är där! Got it! Ta mitt reboot och Eriks reboot. Jag går på reboot, Carlson. Oh!
Nu har jag shotgunskott! Vad ska du få droppa? Nej, jag sparar själv. Spara minus. Spara minus. Erik, jag har 14 HP! Gå och reboota! Reboota! Men chilla grabbar. Oskar, du kan ju gå reboot. Aha. Min kontroll dör, jag måste bara stoppa i laddan. Då kan Oskar gå reboota. Reboot, Oskar, reboot var den inte ditåt. Men man måste ha snipers. Visste inte du det? Erik, vi tar lite material. Du får droppa. Nej. Ego. Ja. Ja, Erik måste få lite material. Vi måste få ammo. Erik, som ni sa förut. Som ni sa förut till mig. Du får forma. Jag sa inget. Jo. Ja, men ni kan väl droppa lite. Oskar. Men det gjorde inte. Det gjorde inte du till Oskar. Och hjälp, jag behöver, kan i alla fall jag få lite shotgun ammo? Jag har ett shotgun ammo, 5 AR ammo och 141 mats. Oskar, kan jag få AR och shotgun? Oskar, eller Erik Farma? AR. Nej! Det kommer gossar. Men! Ammo. Oskar, och shotgun. Men! Jag kan inte gå till den ner och shotgun ner. Alltså, backstabber. En shotgun ammo. Tagga noll shotgun ammo. Tagga skapen med boysen då! Alltså, åh! Det är så obetala. Det kommer. Ja, du vet. Det här spelet suger. Ta det lugnt, ta det lugnt. De är så låga. Ja, ja. Det är många kvar, sa du. På... Det ska bli 20. Jag kör det typ aldrig, men jag kan kolla. Oj, oj, var du typ aldrig kör det? Nej, nej, jag kör det typ aldrig. Nej, exakt. Vad är det end? Jo, men... Det är raketskjuten! Nej, du skojar! Ja, men det är bara 20 minuter kvar, det är ingen idé att vi går in i något. Ja, men jag tänker, vi går in ändå. Ja, fast vi måste ju ändå vänta i 20 minuter och då kommer stormen redan ha kommit. Vad spelar det för då? Man kan köra ändå. Men då lämnar vi sen. Det här är inte värt, vad som du vet. Det är fast värt. Nej, det kan bli som när jag och Anna körde när vi skulle vara på Mac-eventet. Vadå? Vi kom inte in, vi kom in en minut för sent. Men du har inte varit inne på. Jo, jag kom in en minut senare. Då får vi väl gå in lite tidigare då. Men jag gjorde ju som vi gör nu. Oj, vilken cooling. Ja, Erik, det är den där som kommer komma. Blockbuster, som ja. Halva jordklotet har i sin locker. Ja, nej inte det. Den här som är på bilden nu. Ja, det är Blockbuster. Nej, det är den där tjejen. Ja, men det är fortfarande halva jordklotet har den ändå i sin locker. Ja, det här är som en team. Det är som en team number. Jag tror det här tar mer än vi drar dust, såklart. Jag ska dra på andra sidan. Ja, det är en. Jag kommer dra loot, lake, loot. Okej, det gör vi. Vi ska... Säck och Erik, kommer du ihåg när vi fick 70 kills tillsammans? Ja, cirkeln borde vara där. Vi fick typ 71-73 typ. Mellan 73 och 71. Och det var ju upp till 100. Det var sjukt när vi var mörsat sömn. Alla fick 20 någonting.
Hörrni, när det är 5 minuter kvar, då lämnar vi den här. Nej, men det här, de är ju satt på 200 för att det ska hålla på tills raketen. Ja, men det kommer fortfarande en cirkel som på Team Rumble. Ja, men då kommer cirkeln kommer nog vara vid. Ja, men om vi ska stå på den där berget, då måste... Då står vi i stormen, då kommer vi dö hela tiden. Mm. Men ni måste tänka lite så också. Ja, jag var inte med mig där. Vem är först att dö? Zacke eller Oskar? Jag dissar inte dig. Ni och era dissningar. Jag kommer få dem här lite med sig, så kommer jag bara... Pusha. Det ska jag också göra. Oj, där var det lite... Fruktigt. Det är skitmånga som är dusty. Jag har inte dött en endaste gång, jag är tryhard. Om 5 minuter kommer cirkeln hit. Cirkeln är i dusty, Zacke, jag sa ju det. Ja, men vi kommer fortfarande behöva stå i stormen, för det kommer bli bara runt dusty. Den blir jätteliten. Denver, du kan ju vara med när vi på event. Pratar man i telefon? Nej. Skriver det min stream? Men han har inte dissat ett shit. Exakt, men jag dissar inte ett shit. Jag kommer ihåg typ klockan 4. Då, jag och Jocke tror det var 4 minuter kvar. Kanske. Vem är den där gossen? Ingen. Vad kills han är? Okej, jag måste få supply droppet, jag har ingen loot! Inte jag heller. Mm. Jag har en gullig tax, så tar du väl på saken. Tack hörni, ni är bäst. Jag har inte ens en shot, ja. Eller inte jag heller, jag har en bra avgå. Om du ser det, det är någon bra avgå. Jag fick vapnet! Nu är det min utgång! Det var precis så jag hade träffat. Nu. Tills du är den. Tack, jag var inte, sa du. Jag har 8. Jag har 1. Jag har ingen shot. Men jag inte ner dem! Skjut inte ner dem! Oho! Ett skott i luften död. Här upp. Sitt. Jag drar upp på våra vinyl. Morsan, du är borta i lotet. Vi måste ha köpa. Hej, Zacke. Ja. Kommer den bossen som är bossen nu? Men om den vill säga att du dissar, då får inte jag att ta med vad det betyder. För du har inte lovat han att spela. Du har inte ens sagt att ni ska spela. Eller hur, Erik? Nej, vi har inte sagt att vi ska spela. Så den blir lite äg här. Exakt, du blev lite bär. Kommer jag in i våran hängen? Jag behöver inte. Hängen. Gå till ditt tomma. Jag vill ha en spörboj, du kan tjugga hela tiden. Jag behöver inte det om man är en kvart. Tänk så får man gråta för att det passar sig sån... Det finns ju en chans här. Nej. Va? Asså, jag tar alla med min AK. Men vi är en kvart på oss. Om 10 minuter lämnar vi. Och så går vi in i den här. Varför ska vi ens nämna? Nej, men du ska få se mitt aim. Man vill ha en stor cirkel att se i.
Är det bara jag som är uppe på jag trodde man inte tog. Kan jag vara med då? Kan någon invita dem över? Just det, man tog ju fall damage i det här. Ja, Oskar, det märkte jag också. Han tog fall damage. Kunde ni sätta till AI? Jag har bara, jag har 3 kills. Åh, det är kul stille. Är det någon av er som är med och lämnar? Alltså, är någon av er som är med och lämnar ner det? Lämna snart! Ja, jag är med och lämnar ner det. Jag är med. Väljer man droppar man till andra, man behöver inte ha något. Alltså, min aim är en fire. Benjifish? Vad är han? Jag har bara stått här uppe och mörsat sönder. Jag är inte lite on fire! Jag är inte lite on fire! Mitt aim är jättebra. Dang. Dying. Om det är king. Jag är inte lite on fire. Jag ska jävla gusse. Hörrni, jag har fått 18 kills utan att dö! Jag har 20... Har du 18 kills? 19 kills utan att dö! Skriva alla... Hörrni, jag kan slå till en kod. Det gills ju om man inte dör. It's like the most of a real game. Nej. Ja, det där är dina historier. Som fruser du så att säga. Erik, när du och Erik är koden om man inte dör i till exempel diskodominosen. Men det är enklare att få till i det här. Ja, men det gills fortfarande. Men det är mycket enklare. Mycket 21 kills utan att dö! Stopp! Stopp! Nej! Nej! 21 kills! Det är en kills! Jag kunde stoppa! Utan att dö! Högsta idag är ju 21 kills! Det är mitt rekord nu tills 10? Nej, det är inte alls! 10! 10! 10! 12 minuter! Jo, fan! Fan, bort! Han bara står där med minigan och skett med honom. Ja, jag tror han som var på det, Oskar. Alltså... Där, jag kommer lämna om 5 minuter. Varför? För att vi kommer inte ha någon sol när man är Oskar. Vi ska ha den säkra sidan. Tänk om de gör... Tänk om man är som inte kan skjuta då. Ja, det är det de kommer göra då. Det är det som är bra. Ja, varför ska vi då lämna? Men de gör inte det om vi går in så här tidigt. Och det är inte nice. Nej, de ska göra ett mer event än vad du har. Jag kommer, vad heter det? Vid 8 kommer jag lämna. Vadå vid 8? Ja, men när det är 8 minuter. Ja, jag med tror jag. Jag lämnar när du lämnar. Är det där kan jag komma och sunka mig? Jag vet inte vad det är jag skjuter på. Jag är inte heller. Jag har fått
orkar inte. Våger det svara nu när det är nio sekunder. Det är inte nu alla nio sekunder kvar. Erik, vi lämnar om en minut. Nu ringer min timer. Får inte du spela med Leo? Jo, men min timer för att nu skulle jag vara beredd för att snart är det att snart är det event. Hello. Nio minuter kvar. Jag lämnar. Det är åtta minuter kvar. Tills vi alla ska gå in. Så jag lämnar. Alla, jag har det stupigt. Skål. Skål. Kan vi få idag? Du får Zlatan. Ja. 95. Zlatan 95. Vadå, säkert? Jag ska ge Johannes. Zlatan 95 för Thiago 93. Jag har inte Thiago. Vi går in, Erik, vi går in om tre minuter. Va? Det var det sista som... Sen är det chapter 2. Jag har 109! Epic. Vadå? Nej! Jag satte till en annan. Jag tror att du kommer vara bra. Ja. Nej. Jag ska kolla min senaste video. Nej, men nu har jag inte hittat dig. Hur mycket konstigt du? Nej, nu gick jag kanske jag bara ser mig. Åh, jag inviterade mig. Du får ge lite korn på klappen också, det blir 2 miljoner. Det är lite säkert. Hörni, hörni, vi blir ready nu. Ja, ska lura mamma att jag fattar. Det är 5 minuter kvar nu, så nu går... Alla, gå ready! Gå ut med dig, grabben får inte vara här inne. Nej. Gå! Bra, vi kom in, det blir inte någon bugg som det varit för mig och Johannes. Hej. Nu kör vi boys. Det är du, eller nej, jag kommer inte lämna och jag är någon dig. För man vill inte riskera, för det kan bli sen för mycket bussar. Lämna inte och riskera. Jag gör det. Men du får gå in i en egen. Now be safe. Nej, far! Nu, gör du via Dusty, via Dusty! Yes. Det var hon då! Och då var ni gott och dubbelgej! Så jag tycker om det är... Då måste du bli väldigt fort. Ja, måste du... Kan du sluta? Om du gör det en gång till, då går jag inte med på det. Alltså... Tiago! Snipe. Vilken är gjort? Hörrni, jag kommer landa där direkt. Jag skiter i vapen. Jag har 5 stycken pumps i mitt inventory just nu. Nej, det är så. Det här är nytt rekord för mig att vara länge inne i lobbyn.
Gör det nu för jag vill nu byta. Jag lägger ingenting sen jag. Vilken skräll. Varför är det inte bryt? Jag kommer landa där. Jag kommer ställa med berg och kolla. Men du får inte se här inne. Men ni kommer bara skrika. Jag lovar att det är helt tyst. Och du får sitta långt bort helt tyst. No. Samma med dig, Johannes. Kolla. De får väl trycka in sig i ett hörn. Var ska vi droppa? Jag kommer sitta på berget och campa. Eller sitta där ska vi droppa. Ja, men. Säkert kommer du vara på berget. Japp. Vi bygger upp oss här och så bygger vi en stor platt. Ifall det kommer att fiende så dör vi dem inte. Vi kommer om alla till att komma. Säkert vi... Är det fiende här? Öj, alla timmar! Alla timmar! Jarro! Öj, bygg upp sådär, cool. Fyra minuter kvar, boys. Ja, oh, det här är sjukt. Nej, säkert! Det var ju... Fan. Jag vill bara hälsa dig, Oskar. Det är som är dum på saker. Jag blir jättesvård. Alltså det är en tjumme som är i Gotham. Gotham och motar Gotham City. Han kommer komma hit och döda, vilken tråk. Nej, jag ramlar på riktigt. Är det en flossare där? Bra, Erik. Kom, what's this boy? Kan någon bygga upp mig? Oskar, bygga upp mig, hjälp! Jag dör. Så att jag kommer upp till. Nej, nu måste du fota dig! Ja, jag fotar mig. Fota dig! Det är en minut kvar, fem minuter kvar! Erik, vi måste spela in en video. Jag spånar där på riktigt. Nej, det är det! Jag är lugnt alltså... mig. Kom, Leo, fort! Vem var det som editade ner mig? Jag kommer. Det är folk som håller på att edita ner på. Jag kommer sitta här under. Det är den här pyjamasmänniskan, du. Jag kan ansluta. Nu är det inte någon... Alltså, jag hatar det här! Nu är det inte någon. Men det här är inte så roligt. Nej, folk är där nere allting. Ja, det är bra. Oj! Tröket. Just det, är det ju material. Vad gör ni? Ägg! Vem var mitt ägg? Nej, det är någon som går runt och pickaxas. Ja, jag är one pick! Nu kommer jag spela in en video. Ja, nu händer det! Nu händer det! Nu kan vi inte göra någonting. Om 10 sekunder kommer det hända. Nej, det är en minut. Det är 2 minuter kvar. Nej, det är... En minut sedan börjar. Nu börjar det. Ja. Kom nu, Säcke! Du sitter också långt bak. Ja, det är på riktigt. Man kan väl inte döda? Nej. Vänta. Nej, jag fastnade i bygget! Snart börjar det. Nu är klockan 20.00. Jag kommer med, hello friend. En minut. Alla dansar under 60. Alla kör under 60.
Jag kan inte dansa. 40 sekunder. Jag kommer göra sen. En halv minut kvar. Men jag är fast med att det bygger. Jag kan inte göra något. 28 sekunder, 27, 26. Snart händer det. Jag är här vid dig, Erik. Men jag kan fortfarande se. Snart händer det. 10, 18, 14, 16, 15. Det är inte 13. Nej, inte 13. 10, 10, 9. 8, 7, 6, 3, 2, 1, 3, 2, 1, 3, 2, 1, 3, 2, 1, 3, 2, 1, 3, 2, 1, 3, 2, 1, 3, 2, 1, 3, 2, 1, 3, 2, 1, 3, 2, 1, 3, 2, 1, 3, 2, 1, 3, 2, 1, 3, 2, 1, 3, Händer det något? Är det en flossare här? Alltså, nu händer det! Nej! No way! No way! No way! No way! Herregud vad mycket rök! Jag kommer spränga alltså. Nej! Jag kommer åka ner till Lortlek, Erik! Vi måste titta. Varför är det här så fint för? Det är jättefint. Jag sitter och markar. Lundlägg, alla ska titta dit. Nej! Vi ska titta! Va? Titta! Delen flyger ner. Där, den bor där nere. Vad då? Man kollar. Ej, Lundlägg! Nej, nej! Kolla, den åker ner dit nu! Precis som vi trodde. Precis som jag visste. Den är skiftig. Nej, den kommer här. Var kommer den nu då? Där är den. Den kommer. Det kommer massor, jag vet inte. Nej, det är massa. Det här är för fan. Nej, vad händer? Domman. Gill mig, kom hit då. Vart ska man titta? Jätte! Kolla på Lundlägg! Åh! Åh, hjälp mig! Åh, nej! Jag går upp! Jag ska försöka hoppa på en. Ja! Men vänta, vart åker de där från? What? Vad händer? Varför känns det här som flyger? Det var några personer som flög ner. Flyg? Det här är ju rena rom av Fortnite flygfestivalen. Ja, helt gratis. Det är ju större än flygfesten i Hjärna. Var är vi nu då? Nej. Vänta, kommer Factory flygna? Titta, det nej. Var... Nej, det är Rick Factory. Jo, det är Rick bort. Oj, jävlar. Hjälp mig! Åh, det skakar! Nej, nu går nu åker meteoriten! Nej! Nej! Factory! Vänta, va? Vänta? What? Nu försvinner hela mappen. Vad händer? Oj, Singer, det smäller! Säkert, vart är du? Vi mappar oss! Nej, det kommer vara Lundlägg nu! Det kommer vara Lundlägg! Vänta, va? Nej! Alla ser Lundlägg! Lundlägg! Lundlägg, jag visste det! Vi visste det! Erik, titta över dig! Nej! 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 Nej!
Nu kommer jag. Du trycker igen och kraften. Nej, den kommer sprängas! Vad? Vad fan händer? Vad fan händer? Vad sticker ni? Jag flyger ut från mappen. Nej, nej, nej. Alltså, fan. Vänta, vi kommer åka in i en... Vi kommer åka in i ett svart hål. Till nej! Något annat. Nej! Men... Vad fan händer? Åh, det här är så... What? Good? Nej, är det så? Är det så? Är det så? Vad händer? Jag är live också. Jag är live och spelar in video. Jag spelar in video. What the? Well. Fucking hell. Nej, men loading. Vadå loading? What? Det står loading. Damn. Det är svart för mig. Det är loading, det är vänster, svart för mig. Ja, ja det är det för mig också. Vänta, nu är det sin 11 i bakgrunden. Är det? Tänk om det är det. Nej, det är inte det. What? Och nu kommer det igen. Det händer, vänta, nej, vad händer? Vad händer? Är det nya mappen? Nej, nej, nej. Det är jo, vi kommer komma ner nu. Vi kommer åka in igen. Walk out! Nej, ska jag bara... Och så kommer Oskar det vara... Det här är det! Det här är det bästa eventet vi har varit på. Ja. Ja, jag vet. Lätt. Det bästa. Lätt, lätt, lätt. Det bästa. Vad händer? Ska man spamma i hålet? Damn! Alltså, jag kan inte andas. Jag ska inte behöva lite hjälp, kom! Kom! Vi börjar komma närmare nu. Vi kommer suga sig in bara... Fjol! Tänk hur många som sitter framför sina datorer eller vad de nu har. Och bara ser in bara... Nej, det formar sig som en stjärna typ. Nej, Denver, det har du inte alls gjort. Nej. Nu händer det något. Vad har du haft? Denver skrev så här, dum, har tagit bort Fortnite. Det kan jag kolla. Va, men vad ska hända? Det var en prick. Ah, Denver har inte alls gjort det. Fortnite i Battle Royale. Lobby. Han har inte varit med på eventet. Sam. Alltså, vi får tålamod, vi får tålamod. Det går inte ens! Backa! Ska det hända något snart eller? Ja, ska det hända något? Tryck på PS-knappen, det känns jättekonstigt, det blir så ljust. Mitt tålamod börjar ta slut. Alla skriver, quitta Fortnite, uppdatera. Ska jag störa om Fortnite? Kolla. Ja, prova. Jag provar också.
Hala. Det blev nätverksfel. Fortnite igen. Jag är på väg. Jag med. Jag är kvar inne i eventet. Har alla quittat? Ska man quitta eller? Ja, man ska quitta och sen ska